ingen svenska när han kom till Sverige. Har en svensk pappa och en australiensisk mamma. Ja, här är det Alsed som utmanar. Alsed i 2-0 Sandviken! Alsed åker slalom i Gävles backlinje och rullar in 2-0. Och Sandviken är på väg mot en ny derbyseger här på Järnvallen. 2-0 för skålmännen.